Då ska jag skriva med olika symboler det åldersintervall när man då får ta körkort för bil. Körkort får man ta när man är 18 år eller äldre. Så då skriver vi då att X är större än 18. Men man får ju också vara 18, så då blir det sådär. Så X är större eller lika med 18. Och där har jag svaret i A då.